Alltså folk säger ärligt talat att jag är lik en italienare. Paparazzi, pizza, pizza, Hashtag Freddie Mercury. Tycker ni verkligen det? Är jag lik Freddie Mercury? Alltså jag skulle säga att jag faktiskt inte är det. Det är nästan lite förolämpning där, Doran. Det är inte så snällt, men alltså herregud vilken... Nej, förlåt. Förlåt kära vänner. Tjenare, välkommen till Let's Feast. Var hälsad alla underbara jolekriger. Hoppas att ni har en sprudlande dag, för det ska minsann vi ha. Men alltså what's up med den här värmen? Alltså what's up med den här värmeböljan i Sverige? Alltså det kommer ju svett mellan skinkorna och det är ju inte bekvämt någonstans. Alltså värmen må vara så här underbar under dagtid, men att de kvällarna det går ju ta med tusan inte att sova alltså. Det är förskräckligt. Så idag kära vänner tänkte jag då att vad ska jag göra idag då, Doran? Idag ska han bygga en hemmagjord AC och sen så ska vi åka iväg och handla lite, för vi åker till Österrike imorgon och sen måste jag hitta en aloe vera planta. Och varför då Doris? Det kanske liksom finns jolikrigare där ute som då är liksom kanske bott under en sten den senaste veckan och inte riktigt vet vad vi pratar om. Kan du ta och berätta för dem? Jag har ju då startat en YouTube-kanal där jag gör såna här ätningsvideos. Och den kanalen heter då Let's Chew ASMR. Så inte Let's Feast utan Let's Chew. Och Let's Chew betyder då nu tuggar vi ungefär. Och sen är det väldigt många som har sagt snälla kan du inte göra aloe vera. Så jag tänkte så här, jag har ju sett några som har käkat aloe vera. Och det är ju så snorigt. Jag har ju fobi det för påminner snor. lite om så här Timon och Pumba, ni som då 80-90-talister som då vet slemmigt men mättande. Och det ser ju väldigt gott ut måste jag säga, men jag tror inte det är så jättegott aloe vera växt. Jag har ingen aning. Men det ska du få helt enkelt få ta reda på, för vi tänkte vi ska försöka hitta en butik som då säljer aloe vera plantor, och sen så tänkte vi att vi ska gå in på Bauhaus, vi måste köpa en sån här frigolitlåda och så måste vi köpa en fläkt inne på Rusta och lite rör och det. Alltså den här airconditionern eller vad det nu heter som jag då ska bygga idag. Jag skulle kunna göra en komplicerad genom att använda liksom jättemycket el och sånt, men jag tänker att vi försöker hålla det så enkelt som möjligt, för att jag såg nämligen en video ifrån, vad hette han? The King of Random. Han gjorde då en sån här AC-maskin och vi har lämnat länk i beskrivningen till hans video, men i alla fall jag känner att det är så pass varmt att om vi kan testa att göra en sån, för alltså om det här nu fungerar så är det då väldigt, väldigt enkelt så att ni då ajolikrigare där hemma också kan göra det här. Men vad säger du då? Ska vi rulla introt? Det gör vi. Nu kör vi! Okej då kära vänner, dags och rulla igång dagen, så vi tar och börjar bege oss. Vilken affär ska vi köra först? Vi kör Blomsterland. Nej, jag tänker vi kör Bauhaus först, för du älskar Bauhaus. Doris älskar Bauhaus. Ja, men jag kan gå in på Plantagen då. Nej. Jo, för jag måste hitta en aloe vera. Okej kära vänner, nu tar vi och drar mot affären. Då ska vi då ta och gå in här på Bauhaus, och här inne har de som liksom slags, vad ska man säga, frigolitlådor. För att till en början så tänkte jag använda en sån här kylbox, men att sen jag tänkte efter, alltså kylboxar, de är ändå relativt dyra här i Sverige. Och de här frigolitboxarna, jag tror så här, en stor box kostar så typ 100-150 kronor ungefär. Så en sån kommer vi behöva köpa. Vi kommer behöva köpa 2 stycken rörböjar, alltså ett speciellt rör med en krök på, och sen 2 stycken rör. Och det är då allting vi behöver här inne. Där, kära vänner. Och jag tror att en sån här kan fungera väldigt bra med tanke på att frigolit, som många vet, alltså den håller ju då kyla och den håller värme. Och den är ändå relativt stor, så vi kör på en sån här. Här någonstans borde det finnas någonting vi kan använda. Här tror jag. De här kostar då 17,95 styck, och jag tänker att 2 stycken såna här borde bli perfekt. Men att jag såg även att The King of Random, för att liksom få ner allting, vad ska man säga, få ner allting ytterligare och få liksom ännu kallare, så ska man tydligen köpa som rör också som man kan stoppa här, som då går ner i lådan. Det är lite svårt att förklara, men ni kommer förstå lite mer senare när vi tar och bygger ihop allting. Men vi tar i alla fall 2 stycken såna här. Så där har jag köpt även ett stort rör där som ni kan se, men vi har då 2 stycken såna här rörböj, vi har ett lite längre rör och vi har en frigolitlåda, och det är då allting vi behöver här från Bauhaus. Så nu tänker jag att vi ska gå in på Rusta och köpa en fläkt där inne, men att nu går vi bort och kollar hur barnen och de har det i bilen, för alltså det är varmt ute. Ja du Doran, käka aloe vera planta då? Nej, jag har läst på lite om det, och
Tydligen kan man få diarréer av att äta aloe vera. Vet inte riktigt, jag läste om aloe vera, jag googlar vet ni. Alltså det kan ju vara värt att kanske få diarré, men just det som att vi imorgon ska åka iväg till Österrike så är det då inte värt. Fast när ni då har sett den här videon så har vi redan varit i Österrike. Men att det är ju som så här att vi ska åka till Österrike. Varför egentligen, Doris? Vad ska vi göra i Österrike? Vi ska till fabriken och filma när de tappar upp våran läsk. Våran egna läsk, den här då, Pineapple Coconut Dirtwater Fox. Och det är inte långt kvar nu innan den kommer släppas i butik, kära vänner. Jag tänker att vi gör så här, vi ska in på Rusta bara och köpa en fläkt. Fast alltså ni vet ju hur en fläkt ser ut och ni vet hur man betalar i kassan, så vi syns hemma. Okej då är du hemma och som ni kan se här, jag köpte då 2 stycken fläktar. Och alltså allvarligt talat, det är ta med tusan fläktbrist i Sverige. Vi var först på Rusta här i Norrköping, typ ute i Ingelsta kallas området. Och alltså fläktarna var helt slut, det fanns typ en gammal liten skrutten fläkt. Då tänkte vi, ja men då går vi in på Jula. Och Jula har också slut på fläktar, de hade bara en fläkt för typ 600 kronor. Och jag kände lite 600 kronor var lite för dyrt för det här projekt. Men då gick vi i alla fall till en annan Rusta-butik här i Norrköping och de hade några fläktar kvar. De är tyvärr inte så jättestora och därav tänkte jag att jag köpte 2 stycken. Men som ni kan se här nere så här kommer då själva liksom AC-maskinen se ut, eller så här air conditioner vad det kallas. Och här nere har vi då röret. Det här röret kommer då gå härifrån hela vägen ner. För att själva idén alltså i den här AC-maskinen, om man ska kalla det är då att alltså du har då 2 stycken fläktar som då stoppar på ovansidan som då blåser ner luft. Och här nere har man massa is eller så här, typ, vad ska man säga, flaskor fyllda med vatten liksom. Och i teorin så borde det vara som så att de här 2 fläktarna blåser ner luft som tvingas gå igenom isen, därav blir luften kall. Och sen ska då luften komma ut och blåsas ut här och då ska man då få kall luft. Så att i teorin så borde det här fungera väldigt bra. Men man vet aldrig förrän man testar, så nu tar vi och sätter igång och börjar bygga. Så vi tar och öppnar upp våra fläktar. Ups! Alltså de var väl lite gulliga sådär, men de var inte så jättestora. Men jag tror att 2 stycken, alltså det här kommer bli så sjukt bra, kära vänner. Men det vi måste göra nu är att vi måste ta bort själva det här liksom gallret framtill på fläkten. Så kan man bara slita eller det sitter en skruv, det sitter en liten skruv där. Men jag ska i alla fall ta bort det här främre gallret. Sen ska jag då lägga på dem här och markera upp vart någonstans på själva lådan vi ska skära. Så där, kära vänner, här ser ni då själva fläkten. Jag har ju då inte förstört den här fläkten, så att om hela projektet skulle liksom floppa så kan vi bara liksom skruva tillbaka allting. Men alltså, som ni kan se, alltså den ser perfekt ut. Det vi då ska göra nu är att vi kommer lägga den här ovanpå själva kylboxen. Sen ska vi ta en markeringspenna, rita runt och ska vi då skära så att den passar perfekt. Det där är ingenting att rekommendera för sådana som är känsliga för ljud. För herregud vad man ryser när man står och skär i frigolit alltså. Men jag har då skurit ut 2 stycken hål och enligt mina beräkningar så borde de funka jättebra till då själva fläktarna. Och nästa steg blir då att vi ska göra exakt samma sak. Vi ska ta och spåra upp. Fast istället för att göra för fläktarna ska vi då göra för de här 2, vad ska man säga, pipsvängarna. Och de kommer då sitta här och här. Vi tar och sätter igång med det. Alltså denna värmen tar på riktigt kål på mig. Men som ni då kan se här har vi då 2 stycken extra hår för själva rören. Och vi har även 2 stycken hår för fläkten. Så själva toppen är då färdig. Nästa steg blir då att vi måste ta och såga till det här röret till rätt längd. För att ja, det är svårt att förklara, men det är som så är att vi har ju själva lådan här. Och man vill att rören ska gå ner nästan i botten, fast inte riktigt. Liksom så att luften som då pressas ner genom fläktarna måste gå ner i isen. För att endast ha lite utrymme och sen ta sig upp här för att liksom försöka utvinna så mycket kyla som möjligt ifrån isen helt enkelt. Så det vi ska göra nu är att jag ska helt enkelt ta och mäta upp själva röret här och se hur långt det måste vara, och sen så tar vi och sågar till det. Och jag tänker att själva lådan här, den är så mycket som ungefär 25 cm. Men att själva de här rören som då kommer blåsa ut kallluften, jag kan tänka nästan att det blir lite snyggt om de är lite högre än själva lådan. Man skulle kunna sätta så att de här liksom kommer direkt så här på lådan, men jag tänker att jag vill ha dem ungefär här uppe. Så 25 cm ska vi ta plussa på en, ja, mycket extra som jag säger, kanske en 10, säg 15 cm extra ungefär innan själva kröken kommer.
Så 15 plus 25 kära vänner är 30-40. Okej, vi ska då kappa av det här röret i 40 cm och vi ska ju då kappa av 2 stycken. Och det här, jag tror att det här är då en träsåg, men att jag tänker att alltså den borde ju fungera till plast också egentligen. Jag är då ingen snickare, jag är ingen mekaniker, jag är egentligen ingenting. Jag är då bara en YouTuber och då funkar en träsåg till ett plaströr. Det kanske inte varit mega rakt, men det får helt enkelt duga. Så där då, här har vi då 2 rör. Alltså som sagt, de varit lite snea, men alltså jag är ingen Ernst Kirchsteiger. Vad heter han Doris? Kirchsteiger. Jag är då inte Ernst och jag är inte heller, vad heter han andra? MacGyver, och jag är inte heller, vad heter han den andra som kan karate? Jean-Claude Van Damme, alltså jag är helt enkelt Let's Feast Christian. Och när vi kör saker med mig här då, det blir på mitt vis. Det kanske inte alltid blir perfekt, men alltså tro det eller ej, jag brukar faktiskt lyckas, oftast i alla fall. Och förhoppningsvis kommer vi då få en sval kväll ikväll. Nu ska jag då kolla om den här rören passar. Det vart lite, ja vad ska man säga, om vi tar och kollar här mellan, alltså jag skulle ha gjort hålet lite mindre, men allting kära vänner går antingen att lösa med lite tejp eller lite lim. Så nu kära vänner är det dags att montera alla rören, ta och limma lite, fixa lite och så där är det liksom lite tricks och fix kvar. Men att jag tänker så här att ni har ju sett själva liksom hur man gör och hur man går tillväga. Så nu tar vi och hoppar tills det är färdigt. Då har i alla fall Christian byggt färdigt. Det vi kommer använda oss av så att ni ser att vi inte ljuger är, om det nu funkar, det är en sån här termometer. Och där ser ni då, det är 30 grader i våran lägenhet. Nu fattar ni då hur varmt det är. Vi har jättevarmt och sen vill jag bara fråga, vad tycker du om mina nya glasögon? Ja, de är tjusiga. Eller hur? Ja. Men så här kära vänner ser då själva maskinen ut. Vad är det här för någonting Doris? Vad är det här för krimskram? De här känner jag så här, så att inte ni tror att vi ljuger, att det inte funkar, så känner jag så här, då måste vi göra något så här så att det bara flyger liksom. Det måste liksom flyga, för att om det inte flyger då funkar det inte, då ljuger vi. Och här som ni kan se har vi då stoppat på fläktarna. Doris kan du lyfta på locket så de får se inuti. Och som sagt, som vi gjorde innan, har vi då 2 stycken rör som går ner i själva maskinen här. Så att det vi ska göra nu är helt enkelt att bara fylla i med massa is och massa kylklampar och massa kallt där inne. Luften kommer då åka därifrån, ner dit, in bland isen och sen upp i rören. Tvingas ut. Och liksom fladdra ut. Så nu kära vänner, nu är det dags att testa våran maskin. Och alltså nu är det spännande. Okej då kära vänner, sanningens ögonblick. Vi har då stoppat upp själva den här termometern här och det här är en sån här matlagningstermometer, men alltså det får duga. Och som ni kan se här så pendlar mellan 29 och 30 grader nonstop. Och ja, vi tar och stoppar in den här precis i ytterkanten här lite så att den kan hänga lite av sig själv typ. Ungefär, se om vi kan få in den sådär någonting. Nu är den precis i kanten där. Och nu ska vi då ta och sätta igång den här, fast det tar ju ett tag innan den verkligen liksom så här kommer igång. Så jag tänker att vi tar och startar och sen så kör vi liksom, hoppar vi lite till så att ja, vi får se hur kall den väl blir. Men till att börja med, kommer den funka, kommer den inte funka, kommer den att fladdra? Det får vi helt enkelt se. Så nu testar vi. Kopplar vi in här. De blåser här lite i vägen, kolla! Åh herregud, kolla! 27 grader! 26 grader! Åh gud vad kallt det vart! Det är jätteskönt! OMG! 25 grader! Gud vad kallt, det är jätteskönt! Från 30 inomhus till 24 än så länge. Ja, än så länge, fast det kommer ju då ta ett tag innan det är 23. Alltså den tickar verkligen neråt, så nu tar vi hoppar kanske säg en kvart ungefär. Får vi se vad själva temperaturen står på just då. Okej då Doris, hur lång tid har passerat? 20 minuter ungefär. Och som ni kan se här, vi har faktiskt stängt våra ytterdörrar och allting för vi hade så här drag för att ja, vi hade ju då 30 grader i vårt hem. Men Doris, vad säger du nu? Nu säger jag, det funkar kära vänner! Och precis som Doris sa här, 21 grader, jag vet inte om ni kan se någonting. Men alltså det är då 21 grader och det är svalkande skönt. Den var faktiskt nere på 20 nyss, men gick precis upp till 21. Men 20 grader från 30 grader, det är ju alltså 10 graders skillnad och det är ganska mycket ändå. Så jag tror att vi ska nog stoppa in den här i sovrummet, så kommer det vara svalt och skönt ikväll när vi ska sova. Verkligen. Tack så jättemycket för att ni kollat kära vänner, vi hoppas... Och det här är inte mina glasögon, jag bara skojar med, det är tönans. Men kära vänner, vi hoppas ni tyckte den här videon var användbar. För alltså, har ni väldigt varmt hemma och så kan ni göra exakt samma sak. Och det var inte dyrt, jag tror jag betalar allt som allt 300-400 kronor ungefär för rubb och stubb. Och köper ni en vanlig sån här stor AC så kostar den alltså typ över 2000 spänn. Minst, så det här alltså är 4-5 det här är lätt. lätt värt alltså. Ja, alltså... Det är bara att frysa in flaskor, frysa in isbitar, frysa in så här kylklampar
stoppa in i den här, den är vattentålig. Så jag menar, det här är fan dunder. Det är guld för vatten. Det är dunder. Vatten är ju då gratis i Sverige och med is, de flesta har ju då en frys hemma. Elektricitet för 2 fläktar, det är ju inte dyrt alls det heller. Nej. Så kära vänner, det här var en total success. Så nu tycker jag att vi förtjänar en tumme upp, så vi väntar lite medan du går och tummar upp där. Vi hoppas ni tummat upp kära vänner och att ni tyckte den här videon var underhållande. Vad gör de då Doris? Bomba! Tummen upp-knappen! Hej, hej, hej! Men kära vänner, det var allt för oss den här gången och precis som vanligt tryck på den här knappen. Gilla och dela! Det var allt för oss den här gången. Hejdå!